Allting gick så fel det bara kunde denna förmiddag den 28 juni 1709. Men det var ändå inte slut. Efter några timmars relativt lugn passade ryssarna på att strömma ut ur fästningen och ställa upp sig i slagordning på fältet. Under det virvarret kunde svenskarna gått till nytt anfall om kavalleriet varit med. Men det hade fortfarande inte hunnit fram i position. Det hade fastnat i ett träsk i närheten. Då svenskarna nu till slut verkligen gick till anfall igen utanför fästningen hade Peter den store rullat fram sitt artilleri som mötte svenskarna med eld och glödande järn. Karolinerna fick order att ändå gå fram mot kanonerna med värjorna i hand. Trots svåra förluster lyckades de faktiskt också erövra några kanonerna. Men övermakten var för stor. Nära 7000 svenskar stupade det här dagen. 300 av dem var officerare. 3000 togs till fånga, bland dem generalen Rensköld. Kungen övertog nu kommandot. Hans bår var sönderskjuten. Av de 24 gardesoldater som vaktade den hade de flesta stupat. Kungen besteg då en häst som snart blev skjuten och måste bytas ut. Han fick då sin gamla trotjänare brandklipparen som varit med på hela resan sedan år 1700 och skulle vara med länge än. Kungen lyckades till slut samla vad som fanns kvar av armén till en plats öster om Poltava. Dit sökte sig också trossen och de svenskar som under striden belägrat Poltava. De marscherade söderut i 3 dagar tills de kom till floden Dnieper vid Petrovolochna. Där beslöt man att kungen och en liten förtrupp skulle ta sig över till den turkiska sidan för att förbereda hela den svenska arméns ankomst dit. Turkiet var allierat med Sverige och där kunde man vila ut, samla sig och återkomma ett nytt anfall mot Ryssland tillsammans med turkiska trupper. Den svenska armén som stod kvar på Dnieprs strand bestod nu av totalt cirka 8000 stridsdugliga soldater. De leddes av generalen Levenhaupt. Karl XII kom under dramatiska omständigheter över floden med cirka 1000 man. Mazeppa och hans 3000 kosacker simmade över. Resten av armén blev kvar. En rysk förtrupp hann upp dem och innan det kom till någon strid gav sig svenskarna. Levenhaupt ville skona dem från ännu fler blodiga nederlag. Hans beslut att ge upp har kritiserats av många historiker fram till våra dagar. För faktum är att större delen av kavalleriet fortfarande var intakt, varför svenskarna antagligen hade vunnit en strid där. Kungen kunde aldrig förlåta Levenhaupt för att han gav upp armén. Det blev Sveriges största nederlag någonsin. Sammanlagt över 16 000 svenskar ur Poltava-armén blev krigsfångar och fördes bort till Ryssland där de fick paradera i skam och vanära på Moskvas gator och skickades sedan långt bort i Sibirien. Några användes för tsarens expeditioner ända bort till Kamchatka och till en vandrande sjön Lopnor långt innan Sven Hedin var där. Så småningom fanns det över 30 000 svenska krigsfångar i Ryssland. De flesta skulle aldrig komma hem igen. Bland dem fanns tusentals som inte alls var soldater. Det var flera hundra präster, drängar och hästkarlar till officerarna. Där fanns över 1600 hustrur, pigor och många barn. Bara cirka 5 000 fångar kom hem till Sverige igen efter upp till 20 års rysk fångenskap. Men ytterst få gick över i rysk tjänst eller övergav sitt språk eller sin religion. Det förblev svenskar, protestanter och in i det sista trodde det, trots allt, på Gud, kung och fosterland. Seden var sådan, tiden var sådan. Religionen var mycket viktig. Utan den hade man inte kunnat genomföra många fältslag eller fått folket att utstå alla umbäranden hemma eller i fält. Gud var med oss, det var alla övertygade om. Allas vår tid är utmätt. Gud låter oss leva så länge han vill. Då stunden är inne dör man och det ska man göra vare sig man står rak eller hukar sig i striden. Ateism eller allvarliga protester förekom ytterst sällan. Man hade en i dagens ögon kanske naiv men äkta religiositet som inte ifrågasattes, ännu mindre hånades av någon. Dessutom var Karl XII en karismatisk person. Han hade den utstrålning som får folk med sig. En annan och enkel förklaring till att karolinerna gick rakt på elden var att kungen aldrig sa gå dit eller dit. Han sa kom. Han var med själv.
Han var den sista kungen i Europa som personligen var med sina trupper mitt i fältslagen. Han tog större risker än någon annan. Han visste vad kriget innebar. Men nu, då de svenska trupperna marscherade bort i rysk fångenskap, fördes kungen i rasande fart över steppen söderut. Hans skottskada värkte och gav honom feber. Efter diverse turer med de turkiska myndigheterna hamnade Karl XII en månad efter slaget vid Poltava i staden Bender, där det fanns en turkisk fästning som vaktade mot ryssen. Bender ligger idag i den fria republiken Moldavien. Svenskarna, som ännu inte visste att Levenhaupts armé hade gett upp, att allt var förlorat, slog sig ner en bit utanför staden alldeles vid floden Dnester. Där skulle man bara stanna en kort tid, var det meningen. Bara tills Levenhaupt och kavalleriet hade kommit och förstärkningar från Sverige. Det blev 5 år i Turkiet. I över 3 av dem var förläggningen utanför Bender med utsikt över steppen, Sveriges huvudstad kan man säga. För den enväldige kungen satt där. Dit måste kurirerna komma från Stockholm för att få dokument undertecknade. Där fattades de viktigaste besluten för riket. Men också mindre viktiga, som till exempel utnämningar i svenska universitet och ämbetsverk. Kungen var särskilt intresserad av det nya Stockholms slott som höll på att byggas. Ritningarna åkte fram och tillbaka mellan Bender och Stockholm. Kungen hade många synpunkter och ändringsförslag. Från Bender utgick besked om ekonomiska och andra reformer i Sverige. Till exempel Karl XII:s idé om att alla svenskar måste fylla i en så kallad personlig självdeklaration över alla sina inkomster. Eller idén om att alla måste hålla till höger, att man skulle ha högertrafik i Sverige. Det var nyheter som chockade många och som man lyckades avskaffa så fort kungen var död. Men allt detta kom tillbaka som bekant. Men vad som intresserade kungen mest av allt var naturligtvis att nya svenska arméer snabbt ställdes på fötter så att kriget kunde slutföras ordentligt och det svenska väldet räddas. För nu gick ryssen till anfall vid Östersjön där område efter område föll. Även Finland var hotat. Viborg, som varit svensk sedan tidig medeltid, föll och en ny dansk armé landsteg i Skåne. Men plågorna var inte slut för svenska folket, för nu kom pesten också, följd av svåra år av missväxt. Under peståren dog en tredjedel av Stockholms befolkning, minst 20 000 människor. Hundratusentals dog sen över hela landet. I många småstäder utplånades mer än halva befolkningen. Under tiden satt kungen alltså nere i Bender i allt mer otålig väntan på att få komma loss igen. Dit kom utländska sändebud från Europa och därifrån sände kungen ambassadörer till sultanen vid Höga porten i Konstantinopel. Där Sverige lät öppna sin första fasta ambassad i något land på jorden. I ett hus vid Bosporen som idag är det svenska generalkonsulatet i Istanbul. Diplomaternas uppgift var att försöka få Turkiet att gå till anfall mot Ryssland. Svenska trupper skulle ställas till förfogande, förstärkningar skulle komma, men de kom aldrig. 3 gånger lyckades Karl XII få sultanerna att anfalla ryssarna. Men ingen gång kunde svenskarna hjälpa till eller dra någon nytta av kriget, trots att tsaren själv vid ett tillfälle var omringad av turkarna och kunde ha tagits till fånga. Kungen försökte om och om igen. Turkarna kallade honom Demirbaki, järnhuvudet. Tältlägret blev en liten stad, en huvudstad i miniatyr som kallades Karlopolis. Där bodde cirka 1000 svenskar. Ett monument står nu ungefär där kanslihuset stod. Bakom det fanns det så kallade kungshuset. De flesta av byggnaderna var inte märkligare än alla andra hus i byarna omkring. Idag finns det både en Sverigegata och en Karl XII-gata i Bender. Turkiet var vid den här tiden en mäktig stat som omfattade stora delar av dagens Mellanöstern och nästan hela Balkan. Karl XII beundrade turkisk vetenskap, konst och kultur. Han lät skicka svenska officerare på expeditioner runt om i Orienten och de kom hem med märkliga teckningar. Det blev de första svenska etnograferna, föregångarna till Linné och hans lärjungars långa resor. Då de återkom fick de berätta i timmar, i flera månader om vad de sett och upplevt i Orienten. Turkarnas lekekonst var